2021, second summer of the pandemic. In response to canceled shows everywhere, many musicians would look for alternative ways to create and perform their music. In the southern suburbs of Stockholm, Sweden, guitarist Steinar Aadnekvam made a decision to go off-grid mobile and invite his friends to the party. This is Suburban Encounters. Hi, and welcome to the fifth show out of eight in this online concert series. My name is Steinar. In today's episode, we're going to meet with Gustav Lundgren. Gustav Lundgren is a Swedish jazz guitarist from Stockholm. This guy is one of the busiest musicians in the business. Just as a sideman, his discography counts 83 albums. And as a leader, he's released a whopping 29 albums to date. He's the founder of the Hot Club de Suede and the leading light of gypsy jazz guitar playing a la Django Reinhardt in Sweden. But he's also an outstanding contemporary jazz guitarist, currently leading a trio based in Madrid with drummer Jorge Rossy and bassist Doug Weiss. Needless to say, he has toured the world and played on many great stages. It was my honor to receive Gustav in Norsborg, South Stockholm, for a musical meeting one-on-one. This is our Suburban Encounter. Thank you.
kul från. En och två. En, två, tre, fyra. Hi, I hope you're enjoying the show. If you want to support this, you can buy anything you like in the web shop at musicmakesyouhappy.com. Using the code SUBURBAN will give you a 10% discount off your order. Thank you. Thank you.
Ses vi båda två? Cool. Jaha. Vi får göra det här innan vi... Nu ska vi alltså hitta på någonting att prata om. Innan den här ruinen sväljer oss. Just det. Det här är alltså en 3000 år gammal kungsgrav får man förmoda. Tror jag. Eller någon grav i alla fall. Shit. Så det kan få en död människa här under oss? Det har legat. Ja. Har det varit? Jaha. Men fan Gustav, tack för att du ville komma. Tack för att jag fick vara med. Ja, jättekul. Mm. Kul att spela med dig. Detsamma. Det låter så jäkla fint. Detsamma, verkligen. Fina låtar också. Det var två, nej en av ja, mina. Ja, en av mina. Två, du har spelat in båda två? En, ja, precis. Den egna låten där... EU har jag knappt spelat förutom när vi spelade in den. Okay. Så det var första gången, eller andra gången jag spelade den kan man säga nu. Mm. Och den där valsen, I Should Care, det är från en platta som är ganska ny. Som ja, precis. Den har jag nog faktiskt spelat in flera gånger tror jag. Det är en så här, varit favoritlåt ända sedan ja, sen jag gick på gymnasiet tror jag. Ja. En av mina favoritlåtar. Mm. Den är snygg. Den påminner om någon annan låt, jag kommer inte på vilken. Ja, det gör det så. Mm. Kan vara norsk kompositör, Axel Stordahl. Ja, just det, jag såg det. Ja. Han är väl norsk från början, tror jag. Jag känner inte till honom. Nej, han var, jag tror det är killgissningar, men jag tror att han var liksom en av de här... Immigrant, liksom. Ja, precis. En av de här liksom, Tim Panelli-stjärnorna som gjorde massvis med musikal musik där. Men jag tror att han var liksom... Antingen kom han direkt från Norge eller så var han bara ättling, jag vet inte. All right. Cool. Ja, det är som en annan. Ja, exakt. Det är det jag tänkte på. Ja, just det. Så fick vi med min låt också, den här. Jättefin. Skitcool. Mm, tack. Ja, men det var ju så här att jag hade skrivit en låt. Och sen som hade den här liksom, frasen, det var inledningen av låten. Sen stappade jag bort den här. Jag hade liksom kvar den i minnet helt enkelt, men jag kommer inte ihåg hur den gick. Du vet. Och så hade jag kvar... jag minns första delen av melodin, men inte andra då. Så skrev jag en ny liksom, på samma tema. Vi pratade lite om det förut, att det här och hur man gör för att spara på sina idéer. Ja, det är bra att spela in. Ja, nu för tiden har man ju smartphones, det har man inte alltid haft. Men... När jag började, kom ihåg när jag gick i skolan, så då var det ju bara papper och penna liksom. Ja, eller hur? Och ibland så var det bara i låtidéer som kanske inte var så bra, men man var ändå tvungen att skriva ner dem liksom. Det tog jävla tid. Mm. Ja, det var ju lärorikt också. Jag tycker om man är i en period där man skriver mycket noter, då läser man bättre också. Det är sant. Ja. Folk var nog generellt snabbare på att notera förr i tiden än nu. Liksom. Jo, visst. Ja, nu sker ju allting i någon slags finalen. Ja, precis. Jag undrar om man kan höra det. Jag inbillar mig att man kan höra det. Kanske. Att den är skriven i finalen. Liksom. Ja, för kanske. Det finns ju vissa äldre som fortfarande trilskas med alltid skriva även arrangemang på papper. Liksom, för att det är en annan grej. Ja. Jag brukar inte skriva så mycket arrangemang, men jag brukar alltid skriva för hand och så brukar jag tappa bort noten och nästa gång jag ska spela skriva om den. Ja, ah, okej. Okay. Ja, just det. jag höll på att säga, vad är poängen med det? Ingen. Nej. Det är bara jävligt rutt. Liksom. Nej, men det skulle vara skönt att hitta ett sätt att, liksom, att notera snabbare. För att det enda som jag gick på Folkis för 20-25 år sedan så har jag tänkt på att skaffa en sån här midi-mic. Jag kan inte spela piano liksom. Mm. För det är de flesta som jobbar med antingen Logic eller Final eller någonting, de får ner noterna så liksom, att de bara spelar in det till ett metronom. Så det skulle man kunna göra om man hade en midi-mic på gitarr, men jag har aldrig blivit av. Nej, precis. Det är ju coolt, det har jag funderat på också. Fast ja. Då blir det att man börjar, då vill man ju börja utforska synternas värld. Liksom. Ja, det är det. Ja. Gott och ont. Kanske ska göra det innan det är för sent. Ja. På 90-talet känns det som att alla hade liksom en midi-mic på gitarren. Men det var ju Pat Metheny spelade. Ja, det var han som började med det kanske. Ja, det fanns ju fler. Det var ju nyhetens behag. Liksom. Ja, exakt. Men nu kan man ju få mycket mer bredare, varierade sound. Liksom. Ja, just det. Jag brukar ju köra med en sån här en Zoom, vad den heter. Nej, inte en Zoom, det är en inspelare. Vad heter det? En boss gitarrsynt som man bara pluggar in på ett jack. Liksom. Mm-hmm. Så tolkar den om det i den här liksom, fyra oscillatorer. Och är det en modern grej eller? Ja. Jaha. Jag har lite typ den första modellen. Nu har det kommit en ny modell som de säger ska vara en massa.
Men vadå, är det en midi-utgång från den? Ja, det finns midi, men då skulle jag kunna ha en sån till min vanliga gitarr och in i datorn. Liksom. Jag vet inte, nej. Alltså, jag har aldrig kört midi. Jag tror inte att den tolkar, tonerna som midi. Nej, okej. Okay. Utan den tolkar dem som frekvenser bara. Just det. Och så finns det sound i den där själva lådan. Ja, precis. Precis. Det finns sinustoner som man kan styra vibrationer. Ja, men det är rätt coolt. Ljudmässigt. Ja, måste jag prova. Jaha, men det här året då, nu vi sitter ju här för att vi, ja nu kanske man kan spela live igen, men hela grundtanken för det här projektet är att man ska spela live i online och inte just det. För publik. Men det här året... Ja, det börjar väl förhoppningsvis snart. Jag har ju liksom en turné, om man ska säga, jag har typ 10 gig som börjar nästa vecka. Aha. Med en fransk kille som kommer hit. Men fram tills nu, så från november förra året, 2020, fram tills nu så har det varit i stort sett ingenting. Liksom. Mm. Bara varit i studion och... Jag har skrivit mycket musik och spelat in mycket musik, men liksom... Man har spelat väldigt lite så här också med kompisar. Mm, jammat precis. Mycket mindre och träffat mindre kompisar och rest nästan ingenting. Liksom. Mm. Så det är väldigt annorlunda. Det är många som jag har frågat som har sagt det, liksom, att de känner att de har... hitta sig själv lite grann eller hitta någon slags nytt lugn. Någon förnyad kreativitet, du vet, liksom, att man skriver mer musik och såna där grejer. För mig har det varit, det enda positiva jag kan komma på är att jag har fått vara med min familj liksom ett helt år. Mm. Vilket jag aldrig har varit liksom, fått vara, fick jag låta som, det menar jag inte. Det är klart att jag har haft det valet, men jag har alltid varit ute och rest liksom, ända sedan jag träffade min fru för 21 år sedan. Men det här året har jag liksom varit med barnen och henne hela tiden och det har varit fantastiskt på alla sätt liksom. Men annars musikaliskt och framförallt så personlighetsmässigt så har det varit bara negativa grejer och det här som man har insett mer att man en del av en viktig del av ens personlighet är det här med att spela inför publik och tidigare har man inte tänkt att man behöver den där bekräftelsen och egoboosten av att stå på scen. För det har man gjort ända sedan jag var 12 år. Jag har aldrig tänkt på att det är någon så här, att det är viktigt. Nej, för att jag har alltid gjort det. Så jag har tänkt att man kan lika gärna göra någonting annat. Det här gör jag bara för att jag är bra på det. Typ. Men nu har jag insett att jag behöver det. Liksom, för att jag... Annars känns det så poänglöst liksom, på något sätt. Mm. Det är fortfarande jävligt kul att öva. Jag har övat mycket. Liksom. Det har jag alltid tyckt varit kul. Men att sitta och spela in grejer i studion, det ger mig liksom ingenting om jag jämför med att spela inför bara några personer liksom. Nej, visst. Nej, det är helt eller spela med kompisar, för du har ju spelat med också för någon, de man spelar med liksom. Ja, visst. Ja, det är ju det här mänskliga liksom, ja. att man får någon feedback, att man får någon liksom, exakt. Studsa någonstans. Och sen tycker jag att det gäller inte bara musiken utan annars också, menar jag det här med att träffa sociala sammanhang, träffa folk och få kramas och sådär. Det känner man att man inser nu hur viktigt det är och de har alltid tagit för givet liksom i hela sitt liv. Cool. Men det här var ju askul, alltså med location, ta med sig prylar och spela in på en vacker plats. Ja, eller hur? Det måste du göra mer. Ja. Jo, men jag ska försöka göra en del två av det här sen. Ja. Det syns att det blir vinter bara. Då får man ju liksom man spela långsamma låtar. Eller åka söderut. Ja, just det. Precis. Kan man göra. Får man inte ta med sig mitt batteri på planen? Nej, det är sant. Ja, man får köpa ett batteri dit och åker. Ja, visst. Så du kan göra Brasilien också, du har ju lika mycket kontakter där, eller? Med ja, folk jag visst. Med. Ja, visst. Jo, det vore ju skithäftigt. Ja, men precis, världen är ju liksom stor, det vore ju skithäftigt. För mickarna och gitarren är ju liksom, de kan man inte få med sig. Ja, men eller hur? Faktiskt. Jag får göra någon sån här gear-video och berätta vad jag har för prylar. Så. Just det. Så alla kan ta reda på det. Ja, men fan Gustav, vi kanske nöjer oss här. Mm. Tack för att du kom återigen. Kul serie. Detsamma. Klipp. Nu sätter han på kameran. Ja, eller hur? Ja.